Vi står här, Gym och skytteförening, absolut största motståndaren till Norrskedika skytteklubb, som för övrigt är ett gäng pajaser. Det här kommer ju på bloggen och det här blir svårt, ska testa lite skytte. Vi ska skjuta luftgevär med vår man Andreas Jansson, som kommer härifrån och representerar Gym och skytteförening. Ja, och hur tror ni det kommer gå? Jag tror att jag kommer hålla, bära fanan högt och ta hem den här skiten också. Jag tror inte jag var jävligt revanschsugen från förra veckan, om man säger. Jag tror jag är lite osäker, jag tror att mitt psyke kommer att avgöra det idag, och jag kommer att vara med. Man säger såhär, det är lätt att vara kaxig för tid. Ja, vi får se senare. Då så. Är det tävlingsscenario i luftgevärshallen i Ivo? Fyra unga pojkar tävlar om mästartiteln. Det är stark startfält, ska jag säga. Vi har Axel Johansson från Dannemoraskogen. Niklas Östlin från Alunda. Elin. Johan Eriksson från Österbybruk. Och den stora, starka, stabila tjuren från Alunda, Jimmy Forsman. Det är ett mycket starkt startfält, skulle jag vilja säga. Dock så har Johan skjutit mest skinnpistol, men... Den här disciplinen passar honom också. Nej, det där är sykt jävligt. Vad sa du? Jag sa ingenting ont, Johan. Jag sa att det här ser jävligt bra ut. Johan... Du skjuter skit, vad sa du? Jag skjuter mest skinnpistol. Alltså så jävla tråkigt. Niklas däremot får ju knappt att skjuta alls, så han... Jag är lite sur. Axel Johansson däremot förstår inte vad vi pratar om överhuvudtaget. Den kan få ligga. Vad hände där? Jag vet inte vad hände. Tävlingsledaren frågar. Jimmy Forsman skjuter 0,0. Jag sköt inte något. Han träffade inte ens, han sköt i plåten. Nej, det var råtta som sprang i rör. Nej. Ja, då är vi alltså tillbaka efter grundomgången. Det är final på gång. Pojkarna darrar som asplöv. Är alla klara? Vana 1, Axel Johansson, 123,2. Ni slog alla. Vana 2, Niklas Eslin, 122,3. Vana 3, Johan Eriksson, 121,4. Alltså, jag var nere så... Vana 4, Forsman. På 91,1 plus 30,4 måste bli 121,5. Åh, han var med en 0,5. Då vi har en segrare, Axel Johansson från Dannemoraskogen. Gratulerar Axel. Vad hade du för taktik inför finalen? Tänkte väl skjuta på som jag hade gjort. Skjuta på som du gjort, det är en bra taktik. Lite fikus där i bakgrunden. Ja, precis. Ja. Ja, hur känns det nu? Känns det liksom att nu är du på gång? Det känns en liten revansch från golfen. Jag hörde innan att du låg sist i poängligan efter golfen. Ligga näst sist, men det är... Näst sist, ligga nu, ja. Det är bättre det i alla fall. Ja, det ser man. Tack ska du ha. Tack. Och Martin följande. Att Axel vann. Drar ihop 4 pinnar där, yes. Ligger på 5. Jag kom 2, drar ihop 3 poäng, ligger på 7. Jag kom på pallen igen, 3 säkert. Och jag kom sist då. Så jag ligger alltså på 2 poäng. Ja, jag... 2 poäng idag, vilket medför 4 sammanlagt. Ja, jag fick 1 poäng, vilket medför att jag får 4 poäng sammanlagt. Jag ser att jag har 5 poäng, kort och gott. Man kan säga att jag håller fortfarande i fanan, så att säga. Det kommer ta lång tid innan jag köper den. Ja, men vi får tacka mannen bakom kameran, Andreas Jansson. En stor applåd. Vi vill tacka Jim och skjuter.
förening som lät oss vara här, bjöd på kulor och gevär och precis. Monitorer och kaffe och bullar. Ja, det kaffe och bullar var med ett önsketänkande så vi trodde att de hade tänkt på, men nej, inte. Det var kul att ha er här, måste jag säga, jag som står bakom kameran. Ja, då ser vi fram emot bowling nästa gång då. Yes. Tack för oss. Hej. Nej, det var råtta sprang i rör. Nej, det var råtta sprang i rör. Nej. Tack dig. Du pitchar ner bröstet så de spelar mig på en halvig. Spelar mig på en halvig.